Hej Lupa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Ratchet & Clank Rift Apart. Vi ska idag fortsätta jakten på Phantom och se vem han egentligen är. Är det han som är Skid McMark eller är han någon annan? Skid McMark imposter. Sluta springa! Är det här något slags prov? Det är det, eller hur? Allting är ett prov, Ratchet. Allting är ett prov. Vi har ingenting av intresse där, det hade jag... Du ploppa. Hallå, hej. Vänta. Oh, hit kan vi ta oss. Nej, du får inte ta dig hit. Ja, vi går vidare. Vi följer efter Phantom. Massa ammunition eller energiburkar. Energidryck. Pälsbollen från klubben. Pälsbollen från klubben. Okej, nu är det dags för Mr. Fungi. Så. Och sen vill vi ha hämnaren, eller? Skurpistolen är nästan på ny nivå. Du är en medlem i motståndsrock! Ny nivå. Sjukt nice. Alltså, jag gillar han. Kör sin sån här finger gun. Sjukt nice. Okej, splitterbomb. Okej, det räcker med en splitterbomb. Där, ta den. Nej, ta den. Ta den där! Och så plupp! Rakt i facet. Ah, det var inte riktigt så mycket facet. Vi tar hämnar den. Bam! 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 Alltså, hämnar den. Jag tycker den är så fantastisk. Alla vapen är nice. Alla vapen är så galet nice. Den där ska vi nog skjuta på. Alltså det ser så mycket mer ut när man har dem som burkar. Undrar om man kanske ska ta och ändra den där till någonting annat. Vad vill du ha då? Rubiner? Nej. Klot? Nej. Mynt? Standard? Jag vet inte riktigt. Nej, vi kör burkarna en stund till. Vi kör på burkarna en stund till. De blir väldigt lätt att se i alla fall. Okej, ingenting där. Ingenting där. Men här. Oh. Jag älskar energidrycken. Bra jobbat, nya killen. Tack! Shh. Vad gör du? Är det något slags hemligt handslag? Hallå! Vad håller han på med? What? What? Vad gör jag med den? Okej, nykomling. Prova din fantomrush. Fantomrush? Fienden kan inte fånga det som temporärt inte existerar. What? Åh! Åh! Nej men åh! Då kan jag ta mig hit bort. Måste kolla vad som finns där borta. Vad finns där bak? Nu går jag bara rakt dit, okej? Jaha. Då tar jag mig tillbaka till där jag började. Nice. Nice. Men de här lådorna har inte jag tagit. Det kunde jag missa dem. All right, vad coolt. Oh, ja. Då, det där var ju perfekt. Sjukt bra att ha den där funktionen. Det gillar jag. Det gillar jag. Jag säger ja. Åh, man kan göra det i luften också. Nice. Face. Okej. Okay. Coolt. Coolio. Mycket, mycket bra. Fantastiskt. Det användbar funktion. Finess. Grej. Färdighet, kanske man ska säga. Färdighet! Är du färdig, eller? Ja, inte färdig. Hoppa och gör en fantomrush. Handsken fixar resten. Stopp. Vänta, vänta, vänta. Pengar, pengar, pengar. Eller burkar, burkar, burkar. Ja. Nu när jag har burkarna, då är det som att jag så där, jag går och samlar på pantburkar. För att springa fram längs panelerna. Whoops. Okej. Okay. Åh, jag klarar mig. Komma ännu längre. Hoppa och gör en fantomrush. Aha. Nu kan... Okej. Okay. I förra avsnittet så var vi här i fabriken och då var det en sån där grej.
Jag hade inte tänkt att gå tillbaka och göra det just nu, men då ska man definitivt tillbaka till den här platsen och göra om det. Sjukt nice. Jag behöver ett kungligt stjärnskepp för att hitta min vän. Var kan jag få tag på det? Är att det är slow motion. Blev det bara just den gången eller är det alltid slow motion? Hur tar man sig in här då? Det här, man kunde ta sig in där. Det var en spegelbild. Jag ser grejer överallt. Jag tror att jag ser saker överallt. Oh my god. Ursäkta mig. Oh my god. Snälla. Så. Jag glömde bort att jag måste använda min nya funktion. Ah, titta här. Raritanium. Det var inte meningen att slå det. Eller kanske var det. Vad vet jag. Kan du fixa ett kungligt stjärnskepp eller inte? Åh, oh, Lombaxer. Du är lika envis som hon. Vänta. Du vet den där andra Lombaxen. Var tog hon vägen? Ja, var tog hon vägen? Hon åker alltid dit efter ett uppdrag. Sargasso. Okej. Okay. Då har hon stuckit iväg på någon annan planet. Höghustak. Jag har ett förslag. Ser du luftskeppet? Ja, det gör jag. Hjälp mig ta kontroll över det. Så hjälper jag dig in i Nefarius-tornet. Det är enda stället i stan med ett kungligt stjärnskepp. Enda stället i stan. Vad är speciellt med luftskeppet? Ta dig bara upp på det där taket. Jag måste hämta mina grejer. Men okay. Vi möts där uppe. Jag tycker det är ganska cool hjälm faktiskt, den här taket. Phantom. Eller Skid. Hur tar jag mig till det där taket? Om det nu är Skid McMark. Jag kommer, Clank. Håll ut. Whoops. Wow, okej. Okay. Där höll jag på att missa. Jag ska inte face-skifta, utan jag ska använda den. Aha! Okej, okay, vad tar vi den här gången? Har vi någon som... Mr. Fungi, vi skickar iväg Mr. Fungi. Han måste på nästa nivå. Vad sa han? Jag tyckte han sa någonting typ... Häst gör bäst. Jag vet inte. Jag vet inte vad han sa. Han verkar vara lite märklig i alla fall. Säg någonting då, Mr. Fungi. Jag ser bara så sömn ut. Säg någonting kul. Nej, han vill inte. Så låter det bara. Vi tar den här. Whoops. Oh my god. Man måste trycka på rätt knapp, annars går det inte. Taket. Hur tar jag mig till det där taket? Man måste trycka på rätt knapp. Håll ut. Kontroll. Jaha. Då får jag om det här. Jag älskar ditt jobb. Jag avsluta den här festen omedelbart. Oh, man hör så dåligt vad han säger. Det är jättesynd. Det är jättesynd att man hör så dåligt vad han säger. Tryck på R3 för att aktivera mål. Okej, okay, R3. Målet är uppe och så kollar vi kartan. Okej, okay, jag ska bara ta mig dit. All right, det kan jag göra. Vad har vi här? Okej, okay, jag ska ta mig dit. Men det var ju... Det var någonting här också, va? Var det två vägar? Whoops! Oh my god! Men jag gör samma... jag gör samma fel igen. Åh, hej! Sådär. Här har vi lite andra prylar. Alltså, återigen, när man har burkar, alltså det ser ut som att det är så otroligt, otroligt mycket mer som man får gentemot originalet. Men, här var det busar. Nej, jag skulle plocka fram, vad heter det? Mr. Fungi. Mr. Fungi. Men, okej, så det här var bara en annan väg att ta sig hit, så man skulle ha kunnat hoppa på den där. All right. All right. Jag ska hoppa på den här. Jag ska upp hit. Mr. Fungi. Vad sa han? Jag kan också prata konstant. Sa han det? Okej, okay, då kör vi. Nu kör vi. Åh, hej.
Ja, hej. Ja, så ska vi ta oss hit. Hej. Ja, hej. Vänta lite, raring. Är du på väg till taket? Du borde uppgradera din arsenal med raritanium i dina fickor först. Ja, det är ju en fantastiskt bra idé. Du vet att det är kvalitet när du köper från Miss Zircon. Du vet att det är kvalitet när du köper från Miss Zircon. Tryck på R1 för att gå till uppgraderingsfliken. Okej, R1. Uppgradera hos försäljaren. Köp vapenuppgraderingar för att öka eldhastigheten, mängden ammunition och mycket annat. Tryck på X för att komma till handledesatorn. Okej, det ska bli jag får en handledare. Där du kan lära dig hur du uppgraderar vapen. Okej. Använd L för att markera uppgraderingen som är kopplad till startpunkten. Ja, okej. Där. Den här uppgraderingen ökar vapnets max ammunition. Okej. Tryck och håll in X för att köpa uppgraderingen med raritanium. Vi bjuder på raritaniumet från handledningen. Okej. Så, köper den. Använd L för att markera guldcellen. Guldcellskluster kan innehålla speciella uppgraderingar. Köp alla uppgraderingar som är länkade till ett guldcellskluster för att låsa upp dem. All right, då är det ju som vanligt vi ska köpa. Det är inte svårt att uppgradera din arsenal. Du behöver bara raritanium. Ska vi köpa de här? Men här, oh my god. Köp dem bara. Köp. Och då fick man träffsäkerhet snabbt. A400 skott är mer träffsäkra. Mycket bra. Så enkelt är det. Nu kan du prova att uppgradera ett av dina egna vapen. Du ser. Varför nöja sig med ett bra vapen när man kan göra det magnifikt? Hon har helt rätt. Varför nöja sig med ett bra vapen när man kan göra det magnifikt? Använd lite raritanium för att uppgradera ett av dina egna vapen. Ja, okej. Okay. Men frågan är vilket jag vill uppgradera. Mr. Fungi eller... Splitterbomb eller hämnare? Alltså, jag gillar ju hämnaren. Jag gillar hämnare. Men vänta. Okej, jag måste uppgradera. Men då gör vi det. Jag har 24 stycken. Och de här... Kulorna genomborrar allt som kommer i deras väg. Okej. Okay. Här får jag kan A4 plasma ur en eller två pip. Okej. Okay. Kan inte jag köpa den? Det var det där då. Lådan innehåller en mer ammunition. Okej. Okay. Ökar mängden ammunition du kan ha. Ja, men det tycker jag är bra. Fast det fick jag inte använda. Utökar verkningsområdet. Men vi kan köpa tro en sån. Mig. Det är alltid värt att ha dina vapen i toppskick. Okej. Okay. Ja, den där var redan köpt. Det var därför jag inte kunde ta den. Men, det var ju så här att Miss Zircon... Tack igen för hjälpen, hemlig agent Zircon. Lycka till där uppe. Och Miss Zircon var aldrig här. Nu i lager. Negatronlaser. Förhandstitt. Det talas om ett vapen som är så mäktigt att en enda stråle kan utplåna hela arméer med en enda knapptryckning. Och den heter... Alltså den där rösten är så sjukt bra. Negatron laser. Alltså det är så sjukt bra. Oh my god. Fortsätt, jag vill köpa den. Jag kan inte köpa. Jag har ju nästan snart. Jag har ju nästan pengar för den. Ge mig lite mer pengar. Oh my god. Nej. Skämtar du med mig? Alltså jag har så himla lite pengar kvar för att kunna köpa den där. Och det där var irriterande. Fruktansvärt irriterande. Tack för att du har valt Miss Zircon. Men då tror jag väntar med uppgraderingarna. Alltså jag vill ha negatronlasen. Okej, vi åker upp här. Eller? Får jag inte åka upp? Vad händer med... Nej, fastar den där uppe. Okej, då får jag göra så här. Åh, så drygt. Kan vi åka upp nu då? Ah, det var den. Jäklar, de där strålarna klämmade rakt i mitt systerkort. I mitt systerkort? Hit trots allt. Imponerande. Vänta lite, kan du se mig? Var är du? Alltså. Är mitt rymdskepp redo?
Du kommer att få det, oroa dig inte. Jag behöver bara din hjälp med ett sista hot. Nefarios dagspa. Om du distraherar de här soldaterna så kan jag hacka Nefarios propagandaskepp och ge staden ett meddelande de sen ska glömma. Men visst kan jag ta mig ner? Det ser rätt lätt ut. Visst kan jag ta mig ner? Snälla säg att jag kan... Oh my god. Nej! Nej, nej, nej! Jag vill ta mig ner och köpa... Oh my god, varför? Why? Jag skulle bara behövt några fler pengar. Aj, karamba. Okej, det där ska man inte hoppa i. All right, då kör vi då. Men så otroligt tråkigt. Smäck. Vi måste nästan ta fram med Mr. Fungi. Skicka dit Mr. Fungi. Aj. Åh, småttingar. Det här blir bra. Vi ska ta... hämnaren. Bam! En för alla och alla för en. Sjukt nice. Där! Wow, många de var. Wow, okej. Okay. Det var jag inte beredd på. Vi måste ha Mr. Fungi här. Men Mr. Fungi, han var där. Han hade inte försvunnit. Okej, okay, nice. Ja, vad tar vi då? Vi kör på hämnaren. Alltså, allting bara exploderar. Galet bra. Okej. Alltså, nej, det var fel. Det var inte en buse. Alltså att jag inte fick... Aj! Hörde du, kom hit. Snyggt! Ny nivå på Mr. Fungi. Vi tar, släpper ut en till Mr. Fungi bara för sakens skull. Smaka splitterbomb! Oh, Jesus! Splitterbomb! Och splitterbomb. Här, då hoppar han hit. Vet du vad? Nej, jag hade slut på splitterbomber. Okej, vi kör en till Mr. Fungi. Och sen tar vi våra hämnare. Hämnaren är ju så bra! Nej, jag har slut på skott i hämnaren. Okej, då tar vi den här. Whoops! Nej! Jag hoppade ner. Alltså, jag hoppar ju ner hela tiden. Vad är problemet? Vad är mitt problem? Varför hoppar jag bara ner? Jesus. Jag tror jag kan ta mig upp här också. Vad hade vi här? Det var det bara ammunition och grejer? Okej, okay, ingenting av jättevikt. Mr. Fungi, släpper ut dig. Så tar vi hemma då. Oh! Aj! Kolla på mig. Vad tar vi resten? Vad är detta? Den tar jag. Hämnar ammunition. Boom! Motståndsrörelsen är här! Först tar de över vår lokal, sen tar de över någonting annat. Kalla mig för motståndsrörelse. Jag är en one man show. Bortsett från att jag i två mans show när jag har klänk. Då tar vi fler då. Det är färdigt. Nej, dit kan jag rifta. Right? Vart är det vi vill då? Ah, han var där uppe. Okej. Okay. Jag borde kunna ta honom. Aj! Jesus. Dit kan jag ta. Vad är du? Smaka på den. Boom! Men det kom jättemycket här. Okej. Okay. Då kör vi ny nivå. Vi kör en Mr. Fungi. Vad säger jag? Nu ska vi ha lite kul. Nu ska vi ha lite kul! Aj! Alltså det kom galet mycket mobs alltså. Nej, vi kan inte hålla på och feglida på det här viset. Splitterbomb. Det är det som är grejen. Här.
Okej, hämnaren. Dags för hämnaren. Nej, jag hade slut på skott med hämnaren. Oh my god. If det fungerar, slänger ut en sån. Och så tar vi splitterbomb. Alltså, de här vapnen är ju helt fantastiska. Handlingar betyder mer än ord. Jesus, vad mycket pengar jag fick. Alltså, de här vapnen är helt amazing. De är sjukt bra. Okej, okay. Mot Nefarius-tornet. Wow, vad har du lärt dig? Åh nej. What? Det var inget bra. Jag kommer stå åt en öm punkt. Okej, lovat är lovat. Där är Glitch. Hon hjälper dig ombord på kejsarens privata pendelbåttorn. Okay. Åtkomstkonsolen finns i jättestatyn av Nefarius mitt i stan. Koppla in henne så sköter hon resten. Vad gör du? Förstör hela den här ruttna världen. Inifrån och ut. Håll ut, broder! Va? Offrade han sig? What? Jag tror han att jag ska ta mig till basaren härifrån. Okej. Okay. Det var konstigt. Snälla, säg att jag kan åka tillbaka till Miss Circle nu. Jag vill åka ner till Miss Circle. Jag vill köpa mitt vapen. Jag har en önskan. Rätt köpa vapnet. Snälla. Snälla, snälla, snälla. Låt mig åka ner. Att den här bultveven skulle hjälpa mig att ta mig till basaren. Oh my god. Så otroligt frustrerande. Jag vill bara ha den. Det var bara den jag ville ha. Hur många var det? 46 stycken slantar ifrån. Det är skam. Det är skam. Ah, nu får vi åka lite rails. Det funkar. Och där. Ska nog inte prova gå där. Let's go. Okej. Nu måste jag bara, wow, vad fort det går. Ta mig till statyn, använda Glitch, skaffa ett stjärnskepp och sen hitta Clank på Sargasso. Jag kommer, kompis. Håll ut lite till bara. All right. Let's go. Här uppe kan man hitta någonting, tror jag. What? Ingenting. Det var skamligt. Nej, men vänta nu. Ja, jag är tillbaka här nu. Aha, men du. Då vill jag ta mig... Då hinner vi göra... Jo, vi hinner. Heating kan jag ta mig nu. Det blir nice. Och nu borde jag kunna gå till Miss Circle. Nu ska jag göra så här. Ta den där. Ska vi göra så där. Ta den. Nu kan jag gå och snacka med Miss Circle och köpa min grej. Ett nya vapen. Sjukt nice. Miss Circle. Det kommer jag. Ge mig vapnet. Är du ute efter vapen eller ammunition? Ja, jag vill ha vapen. Vad är det här? Busksprinkler. Dina fiender kommer att bli gröna av och frukten. Okay. Negatronlaser. 5000. Let's go. Nu måste jag testa den. Oh yeah. Halv att ladda upp skott. Helt att ta fyra. Så sjukt bra. Let's go. Vi ska ta oss in i... Vi ska ta oss in i... Vad heter det? I den här fabriken. Det fanns ju faktiskt saker här. Nu vill jag veta vad som finns. Jag vill veta vad som finns i fabriken. Vänta nu. Vänta nu. Var det? Nej. Oh my god. Det var den här vägen. Jag kommer inte ihåg vilken väg jag skulle ta. Det är den där väg. För här fanns det saker. Och de sakerna vill jag ha. Jag tycker det var bra att man fick komma tillbaka till samma plats. Att man faktiskt fick möjligheten att göra de här grejerna. Alla dessa coola grejer. Thriller saker. Förhoppningsvis så hittar jag någonting fränt. Så. Då tar vi kartan här. Vi har... bara... Vänta, var är det bara raritanium som jag hittar här? Är det bara raritanium? Där är det raritanium.
Varför tog jag inte det från första början för? Det är märkligt. Okej, då har vi tagit del av rutaniumet. Det är okej, det är lugnt. Det är nice. Då ska vi ta och hoppa mot den här. Så. Men att de här är kvar. Att de har respawnat. Det var konstigt. Det var konstigt. Så. Ska vi vara här. Nu ska vi se. Här direkt. Där uppe måste det finnas. Ja, men det var ju det som var. Det var det som jag skulle ta med till. Så. Kom igen nu, Ratchet. Oh my god. Ibland vet jag inte vad han håller på med. Jag ska hoppa upp på den här. Men Jesus Christ, snälla. Jobba med mig. Så. Så, och så. Dun, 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 dun. Sjukt nice. 5 raritanium. Men det är bra, det är det jag vill ha. Jag vill ha allt raritanium. Och nu har vi någonting som är där borta då. Kan man åka tillbaka? Det kan man göra. Åker mot pilarna. Det gör ingenting. Vart var det andra raritaniumet? Precis här. Är det ovanför mig då? Det måste det vara. Det måste vara ovanför. Okej, då får jag ta mig upp då. Den där vill jag inte åka igenom. Det känns osäker. Kom igen nu. Res Trinifarius. Vi ska ta oss till statin. Men jag måste göra det här. Är det viktigt för mig? Okej, nu står jag här. Och raritaniumet ska ju vara... Vart har de gömt det? Ah, där nere! Hur kunde jag inte missa, hur kunde jag missa det? Kan man se nu på kartan om man har, lost, om man har hittat allting? Jag har en... Det är en bult kvar. Där är den bulten. Den måste vi ta och springa och hämta. Måste springa och hämta bulten. Springa och hämta bulten. Måste ha den här bult. Mycket bra. Nej, jag trodde jag skulle kunna hoppa upp på den där. Icke sen icke. Nej men Ratchet. Jag förstår inte varför han inte vill jobba med mig. Så. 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 Hoppa hej. Nej, du måste skämta med mig. Hur kan det vara så... Varför gör det så omständigt för? Jag förstår inte. Det här är ju inte rätt väg att ta sig upp. Det här måste vara fel väg. Man kan inte behöva ställa sig på den. Man ska väl göra så här. Så ska man göra. Jag fuskade. Cheatade. Så, ta oss ut här. Ta den där. Jag har tagit allt raritanium. Var det något mer som jag hade missat? Nej. Det är bara bulten där. Kan man hoppa ut? Nej, inte hoppa ut där. Oh my god, oh my god, oh my god. Det där kunde gå så illa. Så illa. Let's go mot bulten. Den sista bulten. Bult i bult. Undrar om det fanns någon snabbare väg att ta sig ut. Fast jag tror inte det. Jag tror att det här var den snabbaste vägen. Så, och nu ska vi rakt fram och sen ska vi till vänster. Fast det blir vänster här. Och så blir det väl ner där va? Ja, det blir det. Rätt. Korrekt. Helt korrekt. Vart var bulten då? Kejsarna säger att vi ligger i krig med motståndsrörelsen. Bulten ska ju vara här någonstans. Men alltså hur... Ska den vara där uppe?
Okej, jag kunde inte hoppa upp där. Men om man går... Hä? Men alltså, vart är bulten? Den borde ju vara här. Eller här nere? Nej, det kan inte vara. Ursäkta mig. Vart är bulten? Har ni sett bulten? Så mycket, mycket märkligt. Var någonstans ska bulten vara då? Jag kan ju inte... Där uppe! Där, jag ser ju. Men hur tar jag mig dit? Hur tar jag mig dit? Kan man hoppa upp på någonting? Nej. Det där var... Ah, där! Nu ser jag. Ditåt ska jag. Ja, ja. Sjukt nice. Ja. Nej. Wow, Jesus. Det där var nästan lite väl saftigt. Massvis med raritanium. Bam! Okej, massvis var det väl inte. 3 stycken. Det är väl inte massvis. Men det var några. En par stycken. Vad ger den här bulten då? Bult, visa dig. All right. Guldbult. 325. Okej, vad gör den där? Samlingsföremål. Vänta. Utökat galleri. Nya karaktärer lagt till i galleriet. Va? Nej, var det inte där? På riktigt. Vänta. Pansar? Har jag fått någon ny pansar? Nej, det har jag inte fått. Varför indikerar den där? Vi gör så här. Tom. Aha. All right. Vi kollar galleri. Jaha, har jag bara fått... Wow, vad många... Fått jättemycket nytt. Nallebjörn. Mystiska krambjörn som dyker upp i varje värld. Det sägs att när en hjälte... faller förs optimismen, godheten och kreativiteten över till nallen som en tröst för hjältens kamrater. Ja, ah, fint. Nefarius sitter invånare. Jaha, men alltså... jag hade ju hoppats på att det skulle vara något mycket coolare. Ah, ja, men vi får helt enkelt avsluta här. Vi ska ta och fortsätta i nästa avsnitt. Och då ska vi ta oss... Nefarius... Hans robot. Nej, robot menar jag. Vad säger jag? Vi ska till Nefarius-statyn. Statyetten. Det kommer bli mycket bra. Och den är... Inbemedel. Ja, vi hinner. Och nu kanske startat nytt äventyr. Nej, vi får helt enkelt ta det nästa del. Mot Nefarius-statyetten i nästa del. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och se till så att du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det så du inte missar nästa del. För det vill man inte göra. Och ja, vi ses i en helt ny video. Till nästa gång. Jag som pappan. Hej då!